Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Där har startbilen lämnat fältet. Det blev en bra start för nummer ett, Vicky Montoya. In i första kurvan så kommer utifrån också då nummer 7, Landmark River. Favoriten nummer 7, Landmark River, till ledningen före ett, Vicky Montoya. Då är det galopp för 7, Landmark River. Då är det ett, Vicky Montoya, före 2, Spring Dye Free, när hästarna kommer ur den första kurvan. Här kommer också nummer 11, Let Me In. Diskvalificerad häst nummer 5, Backer TR, Bernardo Grasso. 500 meter, 13,6. 1, Vicky Montoya, och 11, Let Me In. Körning där framme, tredje häst 2, Spring Dye Free. Sedan är det nummer 3, Molly Vici, i andra spår 4, OM High Step. Invändigt finns 10 Hour Pleasure, i andra spår 9 Last Joke med 12 Hipster DK i rygg. Sedan följer nummer 8 Global Dictator och nummer 6 Akal Face. Så byter vi ledare där framme, nummer 1 Vicky Montoya. På väg till ledningen igen då före nummer 11 Let Me In. 1000 meter, 14,8. Tredje häst nummer 2 Spring Dye Free. Nummer 1, Vicky Montoya. Före nummer 11, Let Me In. I tredje spår kommer nummer 9, Last Joke. Där bakom då 4, OM High Step. 1, Vicky Montoya, 9, Last Joke nu där framme. Före 11, Let Me In, 4, OM High Step. Tredje par invändigt för 2, Spring Dye Free. Häng ner i andra spår nummer 12, Hipster DK. 1, Vicky Montoya leder. På utsidan 9, Last Joke. Rygg på ledaren nummer 11, Let Me In. Sedan följer 2, Spring Dye Free, och nummer 4, OM High Step. Sedan 3, Molovici, 12, Hipster DK. Invändigt sedan 10, Our Pleasure, i andra spår 6, Akal Face, och så avslutar 8, Global Dictator. 1, Vicky Montoya leder. På utsidan finns 9, Last Joke. Rygg på ledaren nummer 11, Let Me In. Sedan 2, Spring Dye Free, och nummer 4, OM High Step. På gång i tredje spår nummer 12, Hipster DK. Samtidigt når hästarna 2000 meter efter 1.15,4. 1, Vicky Montoya leder. Utvändigt 9, Last Joke. Här kommer 12, Hipster DK. Ryggledaren för nummer 11, Let Me In. Sedan är det 2, Spring Dye Free, och nummer 4, OM High Step. Tre hästar där framme. Det handlar om 1, Vicky Montoya, nummer 9, Last Joke, 12, Hipster DK. Med där bakom nummer 11, Let Me In. Först in på upploppet kommer nummer 1, Vicky Montoya. 9, Last Joke finns på utsidan. Här kommer också nummer 12, Hipster DK. 9, Last Joke, 12, Hipster DK. Och här kommer nummer 3, Molly Vici. 3, Molly Vici. Diskvalificerad häst nummer 7, Landmark River.